Ingen segår dig in i sin dom. I vår styr din går bort, bort, bort. Det är slut. Ingen skur, det heter Mofin. Se det Mofin, och det heter Bomersjuten. Det svekte hur, det svekte hur. Det är mer då, hupp. Det svekte god, det svekte hur, hur. Det gör det hur. Det svekte hur. Donut.